Men där har vi någon vi känner igen. Det finns säkert någon där ute som kanske är, fan han ser lite bekant ut den där killen. Ja, men om man bara sätter på en liten fluga, tar bort det här håret och plockar bort. Så såg det ut så här 2013. Come on, get crazy with me. And I say when you're loving me. I love you. Ja, Willem fick verkligen juryn att jubla. Men Idolresan den gången slutade tvärt vid den fruktade slutaudition. Tack så mycket. Vad jag tror gick fel sist var nog helt enkelt att jag inte var redo. Jag hade inte det psyket som krävdes, kanske inte heller de musikaliska kvaliteterna. Men det är en stor skillnad i år, för jag känner att jag har utvecklats och detta året är jag verkligen redo för detta. Willem, är du redo? Jag är redo. De är redo för dig där inne. Och nu blir det guldbiljett, eller hur? Ja, jag håller tummarna. Stort lycka till. Dagens audition kommer nog bli ett kärt återseende. Jag ser fram emot att träffa juryn och jag hoppas att de gör detsamma. Hallå? Hej! Är det flugan? Va? Det stämmer. Det är ju du. Det är jag. Vad fan har hänt? Har du kommit på? Jo, men du har vuxit upp och blivit riktig jävla stekare. Var är båten? Ska vi dra ikväll, eller? Ja. Eller hur? Vilken är till Båstad imorgon. Så kör. Vad kommer du att sjunga då? Hidden Love, en egenskriven låt faktiskt. Egenskriven låt också? Nej men Willem, nu dra mig på trissen. Vi kör igång tycker jag. I can see you standing in the corner. Are you freezing? Is it getting warmer? These stars burning on now. I feel so alive. Oh, please put yourself closer. Cause I got nothing to hide. Oh, Vad hände förra gången? Vad hände på slutet? För vi jublade förra gången du var med. Det kommer jag ihåg. Men du var alldeles för ung. Jag var väl inte riktigt redo. Hände sen? Hur har du utvecklats sen dess? Nej, men det händer mycket på 2 år ju, såklart. Och jag har en helt annan inställning. Det är en annan vilja till det. Sist var det lite mer på skoj, men denna gången så går jag liksom all in för att vinna. Vad säger ni? Ja, men för mig, jag kan säga så här, jag har gåshud. Jag är så glad att du kom tillbaka sista året vi sitter här. För att få se dig har gjort den resan på 2 år, att man kan faktiskt komma tillbaka och visa vad skåpet ska stå, och det gjorde du idag. Välkommen till Stockholm! Fan, vad kul att se. Sjukt roligt. Du passar fortfarande flugan in. Men han ska vara som han är nu. Skit i om du skaffar honom nu, för helvete. Skitbra! Malmö reviverar. Fasen vad roligt. Ja, det var kul. Otroligt vilken musiker han har blivit. Det var fantastiskt. Jag kan gå hur långt som helst. Det hoppas jag. För Sverige, möt Idol Willem och ge dem en varm applåd.